Hej, jag heter Hella Natorsbös. Jag har skrivit boken Häxans trädgård, läkeörter förr och nu, som handlar om just det. Och det är ju så spännande att se hur mycket historia det finns runt nästan alla växter, kryddväxter som vi har i trädgården. Det här till exempel, citronmeliss, är ju en jättevanlig och otroligt lättodlad växt som du kan köpa på närmaste matvaruaffär. Och den används mest kanske som krydda och dekoration på desserter och sådär. Det som många inte vet är att det faktiskt är en jätteeffektiv läkeväxt. Den har använts ända sedan antiken i gamla Rom och Grekland mot sömnlöshet och oro och förkylning bland annat. Och den är jättebra mot just infektioner. Man kan lägga den, gnugga på bladen lite och lägga den på munsår. Funkar både på virus och bakterier. Det är också milt lugnande och superbra om man är stressad och vill varva ner. Då kokar man lite te på antingen torkad eller färsk citronmeliss. Så får dra i 10 minuter. Och här har vi pepparmynta, en kryddväxt som alla känner till. Och den har använts av människan hur länge som helst, åtminstone sedan de gamla egyptierna. Man har hittat pepparmynta i gamla egyptiska gravar. Hippokrates i det antika Grekland, han påstod att mynta ökade sexlusten. Men i andra perioder så har man använt mynta för att dämpa sexlusten. Så att det vet vi inte riktigt hur det är med den saken. Däremot vet vi att mynta är kramplösande. Jättebra om man har problem med orolig mage och magknip och även gaser i magen och halsbränna. Då funkar det bra med en kopp te på mynta. Pepparmynta har inte bara använts medicinskt, den har använts vid djävulsutdrivning också och andra magiska ritualer. Och här har vi timjan, en av våra kanske vanligaste kryddväxter. Det är inte så många som vet att den har jättebra medicinsk verkan. Superbra mot hosta till exempel och också vid sårtvätt. Det visste de gamla egyptierna som använde timjan som en av ingredienserna när de balsamerade sina mumier. Timjan har också använts inom magi och trolldom mycket för att hålla djävulen och häxkonster borta. Den har också använts som en kärleksamulett för det var Venus speciella ört som man bar med sig timjan så kunde man dels se vem man skulle bli ihop med och dra till sig kärlek och så kunde man också slippa mardrömmar på natten om man hade en kvist timjan under kudden. Och här är rosmarin i en kruka. Det är också en populär kryddväxt. Den har använts mycket länge som läkeväxt och även inom trolldom och magi. Den har förknippats med kärlek. Och i Italien lägger man än idag rosmarinkvistar på gravar för att det symboliserar att man ska bli ihågkommen en lång tid, precis som doften i rosmarin. Rosmarin är milt lugnande, smärtstillande, bra mot lågt blodtryck och dålig blodcirkulation. Att lukta på lite rosmarin sägs också förbättra minnet och inlärningsförmågan. Infusion på rosmarin kan också användas för att tvätta sår eller smörja torr hårbotten eller för att öka blodcirkulationen i fötter. Ja, alla de här växterna går jättebra att odla inomhus eller i kruka på balkong så du måste inte ha en trädgård för att kunna odla och använda de här läkeväxterna.